46. 46. 46. U disco. På diskoteket. På diskoteket. Je li mjesto slobodno? Är den här platsen ledig? Är den här platsen ledig? Mogu li sjesti do vas? Får jag sätta mig hos er? Får jag sätta mig hos er? Rado. Gärna. Gärna. Kako vam se sviđa glazba? Vad tycker ni om musiken? Vad tycker ni om musiken? Malo preglasna. Lite för högljudd. Lite för högljudd. Ali band svira sasvim dobro. Men bandet spelar väldigt bra. Men bandet spelar väldigt bra. Jeste li često ovdje? Är ni ofta här? Är ni ofta här? Ne, ovo je prvi put. Nej, det är första gången. Nej, det är första gången. Ja još nikada nisam bio bila ovdje. Jag har aldrig varit här förut. Jag har aldrig varit här förut. Plešete li? Dansar ni? Dansar ni? Možda kasnije. Senare kanske. Senare kanske. Ne znam tako dobro plesati. Jag kan inte dansa så bra. Jag kan inte dansa så bra. To je sasvim jednostavno. Det är mycket enkelt. Det är mycket enkelt. Pokazat ću vam. Jag ska visa er. Jag ska visa er. Nej, radije neki drugi put. Nej, hellre en annan gång. Nej, hellre en annan gång. Čekate li nekoga? Väntar ni på någon? Väntar ni på någon? Da, mojeg prijatelja. Ja, på min vän. Ja, på min vän. Enoga tamo iza dolazi. Där borta kommer han ju. Där borta kommer han ju.